Tänk dig en värld där din kreativitet inte begränsas av tekniska kunskaper. Där dina idéer kan bli verklighet på sekunder istället för veckor. Den världen, den är redan här och jag ska visa dig hur AI kan revolutionera kreativ film- och tv-produktion. Jag heter Kalle Iselsson. Under det senaste året så har jag i min roll som projektledare utforskat hur AI kan användas inom tv-produktion på SVT. Och nu tänkte jag dela med mig av allt som vi har lärt oss och konkret visa hur ni kan använda dessa verktyg i era egna projekt. Varför ska man använda AI? Går det ju att fråga sig. Men frågan är ifall inte vi som bransch visar hur man kan använda AI på rätt sätt. Vem ska då göra det? Det kan också vara lätt att bli rädd för den tekniska utvecklingen. Men då kan man ju bara påminna sig om att det var så här en kamera såg ut 1842. Och idag så kan vilken tvååring som helst ta en selfie med en iPhone och därmed på sätt och vis bli regissör. AI-utvecklingen är också redan här på riktigt med allt från Tom Hanks som blir yngre i sin senaste film till Netflix där man kan prompta fram animerade avsnitt med textprompter. Det har också börjat röra på sig ordentligt inom industrin med allt från Runways deal med Lionsgate till att Tribeca Film Festival faktiskt har ett specialt AI-kortfilmsprogram. Är detta då slutet? Ja, det går ju att tänka såklart. Eller så gäller det bara att vara en del av förändringen. Nu så tänkte jag att jag skulle visa några skarpa projekt från SVT där vi har använt AI i skarp produktion. Det första jag tänkte visa gjorde vi för ungefär 1,5 år sedan. Det heter Techno. Där bad vi våra tittare att skicka in dels en film på sig själv där de dansar till en favoritlåt och dels en teckning på en karaktär som de själva uppfann. Och då kunde det se ut så här när den unge Dylan skickade in en teckning och en favoritlåt. Och då använde vi något som heter Facebook Animated Drawings för att sedan ta Dylans fina dans och applicera den på hans teckning. Och det här programmet kunde då se ut någonting i den här stilen. Tuva från Malmö som har ritat och dansat Hans Pepperoni Karlssons bidrag. Så DJ Multo, är du redo eller? Snyggt! Då säger jag plats på scen för Hans Pepperoni Karlsson. Vilka sliceiga moves han har. Så lite av den också. Tror jag domarna gillar. Och alla bilder här är alltså AI-genererade förutom pizzan som är ett tittarbidrag. Och sen så har vi då animerat det med After Effects. Ett annat skarpt projekt är Malins FaceTime. Malins FaceTime i sig är ju inte AI-genererat och hon sminkar sig alldeles själv. Men vi har haft segment där man då vill levandegöra de olika sminkningarna. Och tidigare så har det antingen blivit väldigt enkelt eller blivit väldigt dyrt. Nu kunde man med hjälp av AI då skapa AI-genererade bakgrunder och element som tillsammans med stockeffekter och den här sista lilla tiondelen Photoshop och After Effects göra något så att den här djävulssminkningen kom till liv på det här viset. Och det här är ju inte nödvändigtvis något vi inte kunde gjort tidigare, men det blev mycket snabbare, lättare och i slutändan billigare än att skapa allt det här på ett traditionellt vis. Det sista projektet som jag tänkte visa är Familjefajten, där vi då försökte trycka in så många AI-verktyg som vi någonsin kunde, som ett utvecklingsprojekt helt enkelt. Familjefajten i sig handlar om en pappa, Ralle, och en dotter Cleo som spelar dataspel tillsammans och sen har en utmaning. Den som vinner måste till exempel bjuda den andra på frukost på sängen i 10 dagar eller dylikt.
Och här, eftersom vi inte hade råd att skapa riktiga dataspel i den här säsongen, så fejkade vi det hela. Vi gjorde till exempel porträttbilder med Midjourney. Vi animerade såna här väldigt fordonskärmar med Runway. Vi skapade kopior av Ralle och Cleo med hjälp av MetaHumans. Vi skannade några av våra populära karaktärer, deras dräkter då, med reality capture. Här ser ni att vi till exempel kunde få Björne att dansa på Manhattans gator och så vidare och så vidare. Och då kunde programmet se ut någonting så här. I Familjefajten tävlar jag och min dotter Cleo i olika spel. Actionfylld bilrace, svettig danstävling, det blir slime i klädjakt, kaos i matkamp och till slut spänning i läskiga natten. Vem kommer ta hem segern? Vem kommer att vinna? Puff, vi är borta! Magi! Kockmössorna på i Familjefajten. Nej. Jag och Cleo tävlar i köket i spelet Matmästarna. Oj. Kräsna domaren som utser en vinnare. Vem lagar sig till seger och blir matmästare? Oj, det borde inte brinna bra. Kan du berätta för mig, när du förlorar, vad har du att erbjuda? Man får diska och plocka undan saker. Ja, och då har vi kommit till den här punkten där ni kanske sitter och tänker så här, ja, det var väl kul att ni gjorde det där, men hur börjar jag med AI? Så därför kallar jag det här segmentet Så börjar ni med AI. Och jag har delat in det här i 4 olika områden. Och den första och kanske enklaste att hoppa in i så där direkt, det är då generativ text och dess användningsområden. Och det är lite roligt, det är många som tänker så här att ja, vi vill inte använda AI, men efter varje toalettpaus så är det någon som har en massa nya idéer. Och det är väl så, användning av den här typen av AI finns precis överallt. Några praktiska användningsområden då är till exempel dataanalys, där man kan ta stora mängder data, till exempel fritextsvar från en publikutfrågning och sen analysera dem med ChatGPT eller Claude. Ett annat praktiskt användningsområde är brainstorm och research. Antingen liksom be Claude eller ChatGPT eller en annan LLM-modell om säg 50 förslag på tävlingar till din nästa gameshow. Eller för den delen använda Perplexity som är ett verktyg för att göra research snabbt. Som dessutom då till skillnad från vissa andra verktyg har källhänvisningar så du kan klicka dig vidare och dubbelkolla så att AI inte bara har hallucinerat eller hittat på faktan. Struktur och planering. Det finns ju väldigt mycket man gör som är väldigt arbetskrävande och manuellt när man är projektledare. Och då gäller det att inte glömma att till exempel använda ChatGPT eller Claude eller andra sådana här verktyg för planeringen. Här till exempel så gjorde jag ett försök med att be Claude att göra en produktionsplan till mig utifrån vissa olika förutsättningar. Den första produktionsplanen som den spottade ur sig blev inte perfekt. Men den tog mig ungefär 70-80% längs vägen och sen kunde jag fila till det sista. Kod och prompthjälp. I Familjefajten 2, som då är uppföljaren till Familjefajten som ni fick se lite tidigare, så bestämde vi oss för att faktiskt skapa en massa dataspel. Och där har ju de här olika AI:n varit en enorm hjälp i att allt från att koda från scratch till att felsöka eller för den delen hjälpa till att skapa prompter för att skapa antingen video eller bilder till de här olika spelen som vi har byggt under vägens gång. En annan sak som man kan använda AI, eller nästa ben om man så vill, är generativ bild. Och där tänkte jag bara lite snabbt visa här på utvecklingen. Från februari 2022 till idag så har det ju skett en enorm utveckling kring vad man faktiskt kan göra och få ut med de här bildverktygen. Så ifall ni testade bildverktyg för ett halvår sedan och tyckte att det inte var så bra så är det läge att testa igen. Här ser ni då exakt samma prompt längs den här tidslinjen och för någon månad sedan så promptade jag fram den här bilden som förutom att Nike-loggan sitter på fel sida i princip skulle kunna gå att använda i en reklam eller annat. Men det blir ju inte rätt varje gång. Här till exempel så har vi en kung som ska leverera ett släp med kol och jag vet inte riktigt vad som hände med bakändan av hästen. Så att man gäller ju att kurera och inte bara ta det AI ger en varje gång.
Rent praktiskt då, vad ska jag ha det här till? Här tog jag ett exempel. Jag var projektledare för ett projekt som heter Västra gymnasiet och där vi hade en diskussion kring hur ska keyarten se ut. Jag gjorde så, jag promptade fram 70 olika förslag, visade producenten, hade en dialog, gick med den till våran keyart-avdelning som faktiskt hade tagit fram en liknande förlaga då från en Disney-show. Och då helt plötsligt istället för 70 000 olika mejl fram och tillbaka så kunde vi ganska snabbt enas om att ja, det är ungefär den här stilen vi är ute efter. Och längst till höger ser ni då den slutliga keyarten. En annan sak som vi gjorde i Familjefighten 2 då när vi skulle skapa spel var ju att använda AI för att snabba på idéprocessen kring olika karaktärer som skulle vara med i spelen. Istället för att beskriva karaktären med ord så tog vår producent och promptade fram en bild, den längst till vänster. Vi tog den sen och slängde in den i ett verktyg för att göra bilden till en 3D-modell. Och då var han så här, ja den ser fin ut men hur ser det ut när den rör sig? Och då tog vi vidare i ytterligare ett verktyg för att då lite snabbt animera. Om ni tittar på händerna så ser ni att det inte är perfekt. Så vi fick sen ge det här till en grafiker som traditionellt och manuellt fick fixa till de sista bitarna. Men vi kunde ganska snabbt se att det var den här vägen vi ville gå utan en massa missförstånd längs vägen och en massa bortkastat manuellt arbete. Utan vi sparar det manuella arbetet till slutet när vi vet att ja, det är hit vi vill. Storyboarding är också någonting. Här till exempel längst till vänster ser ni en storyboard. Ja, den är ju fin, men hur ser det ut när vi väl ska ut och filma? Då kan man ta fram sin look med hjälp av AI genom att ljussätta storyboarden. Och sen ifall man tycker att den looken är bra så kan man också säga, ja men hur skulle det kunna se ut i rörligt? Och ja, är det tillräckligt bra för att stoppa in i en långfilm? Nej, kanske inte. Men det går då ganska snabbt att faktiskt få fram ett rörligt storyboard. Så att alla kan vara med och diskutera och komma överens om den slutliga looken. Här är ett praktiskt exempel när det var, vi fick frågan, ni som kan AI, kan ni hjälpa oss? Vi glömde att ta en nattbild på det här huset. Och ja, det kunde vi. Eller för den delen ifall man vill ta karaktärer som man har, i det här fallet så är det rent påhittade karaktärer från ett av våra tv-spel och sen använda dem i andra grejer, så är det väldigt lätt med AI att iterera ytterligare. En annan sak som också kan vara användbar är att träna egna Loras. Här har jag tränat en Lora på mig själv. Det är alltså ett sätt för att lära AI hur jag eller ett objekt eller en annan person ser ut. I detta fallet har jag då tränat på mig själv. Och då kan jag med enkelhet prompta fram mig själv så som jag ser ut i en mängd olika sammanhang. Något som man till exempel skulle kunna använda i en castingprocess. Hur skulle jag se ut ifall jag spelade huvudrollen i Superman eller i Pirates of the Caribbean? Till exempel, någonting i den här stilen. Är det någonting vi gillar? Och så vidare. Generativt ljud är nästa ben, det tredje och näst sista som jag ska gå igenom här idag. Och då finns det en mängd olika saker som man kan göra. Text till röst. Där man kan göra allting från att klona sin egen röst, ifall man till exempel vill lägga en slaskspik med någon som inte är tillgänglig just nu men man vill komma vidare i klippet. Naturligtvis med deras tillåtelse då. Eller ifall man vill skapa en helt ny röst och tycker man då inte att de här verktygen där man skriver in text och sen får tal är bra, så kan man först spela in en röst med den betoning man vill och sen liksom applicera en ny stil. Det här är till exempel jag, fast med en annan röst. And your minds. It's my bouncing pleasure to introduce our next... Eller, detta är också jag, fast med en annan stil. Hur sen 10.04? Mig hittar ni aldrig. Så, och en annan grej man kan göra nu är ju att automatisera podcastproduktion där man helt enkelt kan antingen i Eleven Labs eller i Google LM kan ladda upp pdf-dokument och sen få tillbaka en färdig podcast. Exakt idag kanske det inte är redo för produktion, men om inte annat för att faktainhämtning ifall man har fått en lång pdf som man borde läsa igenom men inte orkar. In med den, gör en podd av den och sen så till exempel här kan man lyssna på SVT:s AI-policy i podcastformat. AI i journalistiken.
En nyckel till bättre nyhetsrapportering? Tja, inte riktigt. Idag diskuterar vi hur AI faktiskt kan hota trovärdigheten i media om den används fel. Oj, det låter som en het potatis. Vad får dig att säga så? Jo, du förstår. SVT har nyligen Och även om det som sagt inte kanske är redo att publicera så är det ett annat sätt att ta till sig information. Och det här tog ungefär 3 minuter att skapa. Och här har vi ytterligare användningsområden som vi faktiskt har använt skarpt i familjefajten. Där vi till exempel har text till musik ifall man behöver just den där musiken och inte hittar den i några av sina musikbibliotek. Eller en annan grej var när vi gjorde ett av våra spel till Familjefajten 2 och behövde en ljudeffekt som var ganska specifik. Vi hade ett skjutspel och där hade vi en dam som blev skjuten i rumpan och då behövde vi en ljudeffekt för att illustrera att hon blev lite arg. Och vi hittade inte när vi letade efter ljudeffekt. Så då testade vi Eleven Labs text till ljudeffekt och då lät det ungefär så här. Var på spelutvecklaren blev jätteglad och sa "That's great, Kalle." Det var precis det jag ville ha. Det finns också, ganska nyligen så har det släppts video till ljudeffektverktyg där man kan helt enkelt ladda upp en video och en prompt och sen så får man en färdig ljudlagd videofil tillbaka. Igen skulle inte säga att det är redo för produktion, men som en förlaga för att kunna lägga lite slask-ljudeffekter innan man skickar vidare det till sin ljudläggare. Och sist men inte minst, ifall man vill liva upp någon en regnig fredag så kan man alltid testa och köra lite text till dansband. Du oroar dig för din morgondag, men tillsammans är vi ett starkt lag. Människa och är en svår balansgång. Tvivlet finns där, men detta är vår sång. Om vi vågar mötas av varandras hand kan vi nå sjunde himlen i ett nytt spännande land. Och en annan grej det är det här med dubbing. Och till exempel så fick jag för ett tag sedan skickat en videofil från Yle där de sa, vi gör ju ungefär samma program. Kan du skicka någonting av det ni gör så kan jag skicka någonting av det vi gör. Och så fick jag en fil på finska och jag såg ju hur det såg ut men min finska är tyvärr lite rostig. Och då kunde jag helt enkelt använda det här verktyget för att testa och dubba. Och då var det inte det här programmet men ett annat test som jag gjorde just på det här. Då laddar man helt enkelt upp en videofil och får tillbaka en färdigdubbad fil tillbaka. Här har jag testat att dubba till franska från svenska. C'est ça, que je vais mourir. Oui, Beckner semble s'évanouir ou mourir donc. Oui. Quelle chanson est-ce? C'est juste intéressant d'entendre. Mais enfin pour moi, je ne sais pas si c'est de Göteborg. Och som sagt, som ni hör så översätter den inte bara till franska utan den försöker även då efterlikna de olika rösterna i filen så att man har en hum om vem som pratar även när personen i fråga inte är i bild. Sist men inte minst, generativ video. Och det är det sista benet av dem jag tänkte visa här idag. This is an AI acting test. Using very simple prompts. The man is happy. The man puts on a hat. The man is sad. An old woman in a red jumpsuit enters the scene giving the man a birthday cake. The man pulls up a cigarette and starts to smoke. A police officer enters the scene and points a gun towards the man. The man starts to cry. The camera zooms in on his face. A woman enters the scene and hugs him. The man is angry, screaming in frustration. A high school marching band walks past behind the man. The camera pulls back as the man slowly steps up on the table and starts to slow dance with himself. Thank you for watching. Och det var alltså ett kort
Minimax-test där det hade en och samma startbild och sen så bara ändrade textpromptarna för att se om AI kunde skådespela. Resultatet får man bedöma själv. Här är också ett axplock av olika videos som vi har testat här på SVT i alla möjliga olika stilar, genrer och former. Och det finns ju en mängd verktyg som Pika, Runway, Kling, Minimax, Hunyan, Sora och så vidare. Sora är i och för sig inte släppt i Europa, men ändå. Så det är bara att ut och testa. Men jag tänkte också försöka visa några praktiska exempel. Men vad ska jag ha det till då? Till exempel här, AI-texturering. Uppe till höger så har ni videon som är modellerad för hand på traditionellt sätt. Men den är otexturerad som ni ser. Och nedan så har ni då Runways video till video. Där exakt samma input-video med olika textprompter då blir 6 helt olika stilar. Här ser vi hur vi kan använda AI motion capture och sen då med olika AR-kit ta de här rörelserna och animera olika figurer i en form, en platt pizza slice och den andra sagt en dansande varmkorv och sen placera in dem i den verkliga världen med hjälp av en vanlig iPhone faktiskt. Här är ett test av Pikas Scene Ingredients där jag helt enkelt har laddat upp 3 olika bilder. En medverkande i familjefajten i animerad stil, ett vapen och en zombie. Och sen då försökt se, kan jag få den här medverkande och använda den här plasmageväret och sen då skjuta den här zombien som är med i ett av våra spel i familjefajten och göra en video på det. Och då ser det ut någonting i den här stilen. Igen, det är inte perfekt, men i en sekvens med snabba klipp så går det absolut att använda. Hej, jag heter Cleo och jag vill att du kollar på Familjefajten säsong 2. Här har vi testat Runway Act 1 då för ansiktsanimation. Cleo som är programledare i Familjefajten 2 har då sagt hej, vill ni titta på Familjefajten? Och sen har vi då låtit en AI-genererad version av henne säga exakt samma sak med hjälp av AI. Ingen pålagd animation mer än så. Hej, jag heter Cleo och jag vill att du kollar på Familjefajten säsong 2. Här har vi ytterligare ett sätt där man kan använda AI för motion capture och det här verktyget som heter Wonder Studio tar då Melker, min kollega som står på vänster sida, tar hans rörelsemönster, tar bort honom, gör en clean plate, lägger dit en robot med hans rörelsemönster och sen kompar ihop och ljussätter allt. Allt bara genom ett par klick och sen så får man vänta ungefär 55 minuter på att det ska rendera. Och då kan det se ut någonting i den här stilen. Och då för att göra det lite extra roligt så bad jag min andra kollega Kajsa gå bakgrunden för att se hur AI skulle hantera det. Och igen, det är inte perfekt, men i vissa fall så är det definitivt användbart. Och ger man dessutom den här projektet som Wonder Studio spottar ur sig till en grafiker så kan de putsa till de där sista 20% för att ta det i mål. Välkommen till Coco Banks Ananas Attacks värld i VR. Spelaren kommer få 2 lasersvaddar att slicea flygande ananas och här gäller det. Och här har vi ytterligare ett exempel där vi har tagit alla de här olika 3D-assetsen som vi har gjort inom ramen för Familjefajten 2, många med hjälp av AI, många även manuellt, bakat ihop dem och sen kan vi ta Ralle då som är programledare i Familjefajten 2 och få in honom i den här världen med hjälp av Unreal och Pixeltope och tracking-system i vår grönskärm nere i studion i Malmö. Här är ett axplock av verktyg. Det är inte alla, men det är några av dem som vi har experimenterat med och som jag rekommenderar er att experimentera med också. Ni kan väl ta en screenshot av den här eller något. Men de sista visdomsorden då, ifall jag nu ska försöka mig på något sånt, det är att AI är ett verktyg. Men det kräver också att tekniker och kreatörer jobbar tillsammans. För även om vi inte är tillbaka på den här bilden med att man behövde vara kemist för att ta ett foto på 1800-talet så är många av verktygen kräver fortfarande
tekniker, oavsett ifall det är IT-infrastruktur eller datatekniker eller programmerare, för att sätta upp de här olika verktygen tillsammans med kreatörer som faktiskt vill berätta någonting. För att det räcker ju inte bara att ha en cool demo, man ska ju också ha någonting att säga. Det andra är att AI höjer lägsta nivån, men det är inget one button wonder. Så om ni har sett de här fräcka reklamfilmer eller kortfilmer eller annat som är gjorda med hjälp av AI, så är det aldrig, vågar jag nästan garantera, bara någon som har skrivit in en mening, tryckt på en knapp och fått ut någonting häftigt. Däremot så kan man kanske ha gått från en produktionsperiod på 3 månader till 3 veckor eller 3 veckor till 3 dagar eller någonting i den stilen. Och sista medskicket då är: gör saker. Det är det enda sättet att lära sig. Även om det kan kännas motigt, svårt och jobbigt, så pröva. Gör en tramsig TikTok-dans eller någonting. Bara för att försöka börja laborera med de här verktygen. För då kommer ni att lära er till slut. Och skulle ni ha några frågor, det finns inga dumma frågor, då är ni välkomna att kontakta mig. Och så tackar jag så mycket för att ni har lyssnat, om ni har tagit er hela vägen hit. God jul på er!